Projektet Städa för framtiden driver vi på Städa Sverige tillsammans med OBOS och vi engagerar idrottsföreningar runt hela Sverige där OBOS bygger bostäder. Ja, idag har vi hittat en cykel och en del kapsyler i icke-brännbart. Ja, det roligaste var att vara med kompisar och städa naturen för framtiden liksom. Men vi i Habo IF tycker att det är fantastiskt bra att genomföra sådana här dagar. Sen är det för en bra sak, det blir rent, det blir snyggt. Vi kommer att använda våra pengar för att åka till Vimmerby och spela Bullerby Cup, vilket vi gjorde i år också, och det var en succé. Jag tycker det är kul att se skillnad på hur mycket skräp det plockar. Jag skulle gärna vilja göra detta flera gånger.